Hej och välkommen till HiFi-mässan i Göteborg. Jag heter Marcus och representerar Perfect Sense från Stockholm. Och jag är här med min kollega Micke som står här borta och som sköter spakarna och spelar musik för er i helgen. Den här gången har vi tagit med oss ett system där Harbeth utgör huvudfokus under helgen. Harbeth är en brittisk tillverkare som har tillverkat högtalare den här typen i drygt 40 år nu. Allt började på BBC. Där man ville ta fram en bättre monitorhögtalare, både för mixning och mastering, men även för hemmabruk. Och de teorierna, de tankarna och de koncepten som växte fram hos BBC har sedan längs vägen plockats upp av ett par olika tillverkare, där Harbeth är en av dem, som har byggt vidare på den traditionen. Och man kan väl lite enkelt säga att kabinetten är i stora drag de samma som de var på den tiden. Och där mycket handlar om att bevaras mycket av energin egentligen i kabinettet, och där kabinettet till skillnad mot vissa andra högtalare man försöker döda så mycket som möjligt, snarare spela med och flexa lite grann när tryck sätts och bidrar på så sätt till klangen, lite som ett musikinstrument då. Så det är lite av grundtanken med hur kabinettet jobbar. Och sen har man sin egen utvecklade element, där mellanregistret är hjärtat och kärnan i deras konstruktioner. Bygger på en polypropylenkonstruktion och ett membran som man själv har utvecklat. Och det är väl också där den största utvecklingen har skett och fortfarande pågår då. Tillsammans med utveckling av delningsfilter och det som man har på insidan av högtalarna helt enkelt då. Och det här är deras flaggskepp och toppmodell som heter 40.3 XD som kom för ett par år sedan. Och under den så finns det fyra mindre modeller. Där HL5 man står bredvid också. Den ska försöka hinna spela på lite här innan också. Och den ligger på drygt 70 000, medan den här ligger på nästan 230. Så det är ett ganska stort hopp ifrån modellen under den här till de här helt enkelt då, som är toppmodellen. Sen i övrigt så spelar vi på en server från Aurender. Den står här uppe, som heter N20, som är näst högst upp i deras hierarki av modeller. Vi har en DAC och spelare här nere från Payback Designs. Som även har en streamingmodul. Och spela alla format under helgen då. Så vi kan spela strömmad musik från strömningstjänsterna och även lagrad hårddisk och så vidare. Och vi kan även spela CD och SACD givetvis då. Och det här är en tillverkare som många här uppe i Skandinavien kanske inte riktigt känner till. Men som är grundat av en man som heter Andreas Koch. Som är en av de mest namnkunniga kanske man kan säga inom digital teknik i världen faktiskt. Så många andra duktiga konstruktörer som verkar lite bakom kulisserna och konsultar också åt många andra tillverkare, däribland Nagra, M-Labs och BAT, där han utvecklar deras digitala lösningar och dackar åt dem då. Medan Playback Designs är hans eget fabrikat. Och det här är en ny serie som heter Edelweiss, där det finns både en streamer, dack och en komplett spelare då, där både spelaren och dacken kan utökas med en streamingmodul. Så är det. Det som skimrar lite i champagne här är rörelektronik från Conrad Johnson. Och det här är en otroligt fin tillverkare som har funnits i dryga 40 år, de också, precis som Harbeth. Baserad i USA, Virginia, har byggt som sagt rörförstärkare sedan urminnes tider i princip. Men de har inte haft så mycket av närvaro i Skandinavien. De har fram tills förra hösten faktiskt haft en norsk distributör under 40 års tid. Och där har man haft ett fäste i Skandinavien då. Men det har väl inte läckt över så många Conrad Johnson-förstärkare genom åren till Sverige. Några har dykt upp, jag har själv stött på ett par stycken och har faktiskt haft ett försteg också för många år sedan själv. Men mycket mer har det inte varit då. Men för ett år sedan öppnade sig en lucka kan man säga, eller en möjlighet. Och sedan nyligen ska jag säga, så har vi haft ansvar för Conrad Johnson i Skandinavien då, och kommer fortsätta ha det givetvis framöver. Vilket känns jätteroligt. För de har otroligt fina kvaliteter och är väldigt gedigen rörelektronik som spelar övertygande och bra. Så idag spelar vi på ett försteg som heter ET6 och ett slutsteg som heter Classic 120SC. Och det här är ett KT120-baserat steg som är ett av de kraftigare de har. Och vi har också en integrerad förstärkare här, mest för syns skull under helgen, som
är baserad på EL34. Och är väl något av en instegsmodell också, ska vi säga, för Corona Johnson. Sen i övrigt så har vi skivspelar från Berthier, som både gör drivverk, tonarmar och pickupper. Och parallellt har man också ett komplett utbud av kablar. Så det är de två förgreningarna som man jobbar med. Och vi har också en liten diskret jordlåda här från CAD, från England. Som vi jordar streamer och DAC med i helgen. Och i övrigt har vi kablar från Esprit, som är en fransk tillverkare som jag har jobbat med i drygt ett år nu. Och de har väl gått från att vara en liten uppstickare hos mig till att bli kanske det mest dominanta fabrikatet vi har faktiskt hos oss. Av olika anledningar. De fungerar i väldigt många olika sammanhang. Välbalanserat, naturligt. Det finns en bred flora av modeller från ett par tusen kronor hela vägen upp. Så att det går lätt att komma igång och prova på, men också växa så att säga, om man vill uppgraderingsvägen då. Kopparbaserade ledare, silverpläterade kontakter och på lite högre nivåer har vi också aktiv skärmning faktiskt i de här kablarna. De är baserade i Frankrike. Om två veckor har vi ett event i Stockholm, Take 5. Och då kommer faktiskt Esprit komma hälsa på. Och då hoppas vi få lära oss lite mer om hur kablarna är uppbyggda och tekniken bakom och sådär. Men man är faktiskt Frankrikes största tillverkare och har på i drygt 20 år. Så att i Frankrike och i södra Europa är man stora, medan här uppe i norra Europa så är man fortfarande i någon slags etableringsfas, kan man säga. Ja, och sen slutligen har vi Racki från Neo som har jobbat med ett par år nu, som vi är jättenöjda med. Finns i alla varianter, storlekar, finishalternativ, prisnivåer, där man kan bygga och kombinera som man vill. Håller väldigt hög kvalitet till ett väldigt bra pris också, vill jag påstå. Och slutligen har vi lite hjälpredor här nere på golvet. Vi har en switcher från Innus, med Innus Phoenix. Och vi har också en strömrenare från Oriens, som står här bakom. Jag är lite för trött för det. Glömde jag låta det.